airspace. So let me come back to you approximately 45 minutes before landing with an update for weather winds and expected arrival time. Vart är vi på väg nu? Vad heter det? Boathouse. Vad sa du? Boathouse skulle jag säga. Ja. Någon restaurang va? Ja. Men jag i alla fall, efter jag har hört, så är ju du faktiskt bra mycket bättre än din far att prata engelska. Ja. Ja. Ja, men inte än, men snart. Ja. Ja, ja. Men är vi bättre nu att ta oss en liten drink där borta? Då kommer engelska börja flytta på. Ja, det kan du ge dig fan på. Bra. Annars då, fint väder här i Central Park. Jaha, ja. Jo, solen lyser förstår man. Ah, vad fint. Ja. Vart är restaurangen så? Ja, den går där, däråt. Det är grönt. Ah, då går vi in. Ja, vad fan skulle du inte ha lämnat för? Ja, men. Va? Vi skulle väl ha hållit oss kring hotellet? Jaha. Nej, vi åker till Harlem. Ja. Vi är beskjuten. Ja, jag vet. Fan. Men. Ja. Och amerikansk godis, det är äckligt. Usch. Svensk godis är väldigt populärt. Ja. Populärt i New York idag. Ja. Ja, men vi har varit på Harlem Tavern. Ja. En liten drop-off efter en vandring i Central Park. Ja, kan vi mötte vårsolen med New York-borna här och det tyckte jag att de var glada. De var tacksamma. Oj vad de satt där och njöt. Mm. Och vi mest sprang runt och letade någonstans och kissade för vi hade druckit lite på Boathouse. Mm. Ja. Så vi njöt väl inte riktigt lika mycket som New York-borna av vårsolen. För vi hade stannat in vid ett vattenhål. Lite för länge. Men vi är ändå här på vacation. Mm. Och nu ska vi till Soho. Soho. Vad ska vi göra där? Ja, förhoppningsvis så ska vi hinna ta en drink i solen. Nice. Ja. Det är ändå vår första dag i New York. Jag vet. Och jag solen var... börjar gå ner. Ja, jag är stressad. Nej, lugn. Det jag tyckte var fint. Du har ju varit väldigt noga med att vänta på den här vita markören vid övergångsställena. Ja. Men nu på slut, nu i Harlem, så sprang du över mot en röd hand. Ja. Och det var ändå en, inte en trefilig väg, men tvåfilig. Nu. Det märks att du har bott i New York ett tag. Ja. 24 timmar. Ja, exakt. Nu har man ju varit här 24 timmar, så nu är det lugnt. Nu kan man gå mot rött. Yes. Okej, okay. I alla fall i bakgrunden ser vi ju Central Park. Ja, just det. Det vi har vandrat runt i. Wow. Men vart ska vi nu? Vi ska till Lower Manhattan Soho. Oh, yeah. Till de trendiga butikerna. Oh, wow. Där. I don't know, if I wasn't...
jävla går det? Ingen aning. Nej. Vad ska du göra då? Yeah baby! Beautiful memory! State Building, vi är ju höjdrädda. Turist, ja visst. Men vi ska högre va? Ja. Oh lord. Ja. Let's go then. Åker du hiss? Det är högt. Right, they're coming up to the 80th floor. You're headed to the top of the Empire State Building, right here in the heart of New York City. We are here. Hur känns det? Du har slagit lock i öronen på mig. Ja, för mig, ja. Jonna, hur mår du egentligen? Ja, det är lite svajigt. Är det svajigt? Ja. Du gungar tycker jag. Ja, jag mår illa. Men det är fantastiskt, men ja. Det är högt. Jättehögt. Hjälp. Men vad är läskigt? Men det är för att det är, jag vet. Är det för högt? Ja. Vad sa du? Jag får säga tvångstankar, du vet, när man tittar ner, om man skulle hoppa härifrån, hur lång tid det skulle ta innan man kom ner igen. Alltså, vi ska inte hoppa. Jag tror inte man klarar sig då. Jag kanske kommer slänga min handväska snart. Nej. Men det är också så här tvångstankar. Jag måste härifrån. Hejdå. Ja, då har vi varit uppe på Empire State Building. Ja. Nu har vi landat. Ja. Det var högt. Och det var ju ingen överdrift. Men nej, någonting som kanske är en liten överdrift, det är din kanske matbeställning här. Ja, jo. Jag har lite kyckling och strips. Vad har du, Jonna? Ja. Här har du tre rejäla saker, va? Ja. Och där borta har du jalapeno poppers. Men du nöjde inte med det. Du tog även en... Ja, men man vet ju inte. Nej. I Sverige är det lite mindre. Men då är ju jänkarna stora också. Äter jag upp det här då, förtjänar jag en då till. Då får du åka själv i hissen upp till Empire State Building. Nej, nej, förlåt. Skål hörru. Skål på dig. Duktig du var idag. Ja, du med. Mm. Tack. Ja, Jonna Ekström, nu ska vi äta lite middag här. Min födelsedagsmiddag. Uh-huh. Som du har bokat. Ja. Så snällt. Mm. Vart ska vi äta? Peak. Ja, jag har googlat lite grann. Och du vet att jag är höjdrädd. Yes. 101 våningar. Ja. Hur tänkte du då? Nej, men utsikten är bra. Jag kan tänka mig. Vi följer med kameran upp här, ja, lite grann. Det här börjar det. Yes. Och vi ska högre upp. Ja. Där, ja. Där uppe! Idiot! Hej.
Ja, många tror ju att, inte många, jag tror inte någon tror, men det här, det är en riktig stad där nere. Ja. Och vilken stad? New York fucking City. Ja, det är det. Det här är alltså ingen tavla, det här är ett fönster. Ja, ja. Så att, det är ingen green screen heller, det är 101 våningar va? Ja. Ska vi skrulla lite? Nej, det går inte. Det går inte på den, åt den sidan. Men om ni tittar lite noga så ser ni där nere, det är 101 våningar. Ja. Alltså ser du, det ser ut som att du är inkrypt. Jag vet! Men alltså det är inte skönt. Vi är inte inkrypta. Nej! Det är alltså min födelsedagsmiddag uppe på Peak. Peak New York. Ja. Skål för det. Vi är inte inkrypta. Vad sa du? Vi är inte inkrypta. Nej. It's a real thing. Yes. Vad fan, jag har fått en liten tårta. Ja. Va? Nej. Det var 50-årstårta. Oj, oj, oj. Och lite choklad har jag fått. Cheers, mate. Cheers. I can't see past my hands. Let's go, Rangers. Jaha, hur känns det? Jag är lite tårad. Va? Ja. Härligt. Ja. Ja, men det är lite religiöst också. Det är alltså the world's famous arena. Din första NHL-match. Ja, det gäller att lägga ribban högt. Ja. Snyggt. Good evening and welcome to Madison Square Garden, the world's most famous arena. En bild. Vad är det för bild? Med en röv. Jo men... Och en pung. Ja. Som är väl känd. En känd pung? Ja. Jaha. Och det... Ja, exakt. Det... Vad heter det? Tjuren av Wall Street. The Bull of Wall Street? Ja. Och den här har varit med i några filmer då, eller vadå? Jaha. Ja, pungen där ja. Kommer man? Ja, alla vet vem där. Okej. Okay. Måste jag höra framåt också. Mm. Okej. Okay. Jag ser det. Ja.